Stå och tugga. Jag ska börja eller? Ja. Ja, bra. Jag fick ens. Det är ont. Älg. Det börjar känna. Det kommer känna. Så tugga om Sverige. Vad fan var det låt? Andas på mig. Det kommer lukta av oss. Åh, oh, fy fan vad starkt luktar. Luktar det paprika. Jag tror jag är så aggressiv i alla fall. Det bränner. Känner du? Du ska gråta. Jag kan inte. Åh, fy fan. Är jag röd i munnen eller? Åh, jag vattnas i munnen bara. Åh, fy fan. Ska du börja ligga sen? Nej. Åh! Nu får ni resa, boys! Oj, bara rinner du käften på. Lilla jobb.